hur ser ni från tillsynsmyndighetens sida på situationen idag? Liksom, hur ser ni bilden? Har vi några problem egentligen i Sverige idag? Eller är det här liksom, är det här någonting vi gör för framtiden ur ett svenskt perspektiv? Ja, just nu får vi greppen. Funkar den här? Ja. Hör ni mig? Ja, jättebra. För några år sedan så gjorde vi en studie tillsammans med Konsumentverket, det var 2011, för att titta på om det fanns problem med blockeringar framförallt och gräddfiler. Vi studerade ett antal kontrakt då, inte minst hos mobiloperatörer, och då kunde vi se att det fanns avtalsklausuler i kontrakten av typen IP-telefoni ingår inte och så vidare. Det vill säga hotet om de nya affärsmodellerna hade blivit en verklighet för mobiloperatörerna, och att Skype och Viber och så vidare skulle konkurrera med den egna röstaffären. Nu, 3 år senare, när vi gör samma kontroller av hur avtalen ser ut, så kan vi konstatera dels att de där klausulerna blev aldrig verklighet egentligen. Det blev aldrig några sådana förbud mot att använda internetbaserade tjänster i sin mobiltelefon, tvärtom. Och många av de här klausulerna är borta idag. Ser ni någon andra typ av, som man skulle kunna kalla avsteg från nätneutraliteten? Vi har noterat så här, till exempel, att om du är en kund hos en viss operatör, så kan det vara så att då får du använda en filmtjänst utan att den trafiken som det genererar räknas på datatrafiktaket som man har. Är det någonting som... Är det en nätneutralitetsfråga enligt er? Eller? Det är ju så här att det är ju inte förbjudet att differentiera sina erbjudanden. Så vi skulle aldrig kunna göra en tillsynsdrive och gå in och titta på vad är det för tjänster man får och inte. Och finns det specialavtal? I alla fall inte som regleringen ser ut idag. Utan det vi fokuserar på mycket är det transparent för kunden vad jag får och inte får? Och det är ju den väg som man har valt inom EU att fokusera på. Att skapa konkurrens. Det vill säga att det ska finnas ett utbud, det ska finnas en valfrihet för kunden. Är man inte nöjd så ska man kunna byta leverantör. Och för det andra, jag ska veta vad som ingår i abonnemanget eller inte. Det ska vara någon slags varudeklaration på alla abonnemang. Mm. Finns det saker som inte ingår eller finns det premiumtjänster och så vidare. Det är så vi tittar. Och vi kan väl konstatera att några allvarliga problem som hotar ett öppet och fritt internet, det ser vi inte på marknaden idag. Utan det handlar, den här diskussionen som vi ser i EU-lagstiftningen, den handlar väldigt mycket om att vidmakthålla ett öppet och fritt internet. Mm. Mm. John Flodin, du har ju följt den här frågan längre än de flesta i Sverige. Hur tycker du att den här nätneutralitetsfrågan har utvecklats? Så att säga? Hur ser du liksom utvecklingen kring det här? Nu står vi här och nu kommer det kanske lagstiftning. Hur ser du på utvecklingen vi har haft de här senaste åren? Ja, bra fråga. Jag hör så pass jag. Jag har följt den sedan 7 år ungefär, strax i samband med tredje läsningen av telekompaketet och fram till nu. Den har dykt upp i Europa i 2 vändor. Dels då genom att den också influerades av nätneutralitetsbegreppet som den första Obama-regimen tog upp då med Janaszowski i spetsen på FCC. Och där har det gått trögt naturligtvis, speciellt efter nya majoriteter. Både då och för 3 år sedan när EU tog upp begreppet igen, och Vesa Terve som var här för 2 år sedan när vi hade vår session om detta då, redogjorde för var man stod då någonstans med de findings man hade också, att det kanske var så att man måste ta i hårdare än att bara lita på konferensen. Så har det ju också utsatts för, ska vi säga, olika affärsintressen är kanske inte så intresserade av att ha nätneutralitet, och då följer man den metod som jag som gammal statsbyråkrat också är van vid, att problematisera, komplicera och omdefiniera, och det har ju hänt med nätneutralitet. Vi inom Internet Society pratar om any content, any sender, any receiver. Men det här är en neverending story. Bara den här för 2 veckor sedan och till och med förra veckan så har ju situationen ändrats lite grann också. Genom att den skärpning som EU-parlamentet gjorde den 3 april, jag tror Amelia kan prata mer om det, den ifrågasätts nu av det italienska ordförandeskapet för rådet. Och det kom ett utspel ganska sent som jag tror någon sa här tidigare då, och ANSIP, som nu är ny kommissionär för digitala gemensamma marknaden, har ju igår enligt media yttrat sin oro över det utspelet då. Så på något sätt får man en känsla av att
det kan bli väldigt spännande sen när man så småningom ska förlika sig. Mm. Men ISOC har aldrig, liksom, egentligen vad jag förstår, uttalat sig för en reglering nej, av... Nej, det är riktigt. Vi har aldrig... Vi vill ju inte ha någon onödig reglering och vi har därför aldrig satt ner foten och sagt att man måste lagstifta. Mm. Men däremot har vi ju presenterat läget och så. Sen ser man också att det kanske inte räcker med konkurrens, men vi har ännu inte i vårt chapter i alla fall sagt detta då. Nej. Och vi hörde som sagt för 2 år sedan att det kanske var så att det inte fungerade som det var då. Och vad kommer kommissionen att göra nu? Det var läget då. Men nu ska det bli intressant att se vad som händer nu efter utspel som sker nu då. Mm. Amelia, du har ju brunnit för nätneutralitet länge och var med i parlamentet när man ändå, det var väl en riktig beskrivning ändå, skärpte liksom nätneutralitetsregleringen i de så att säga, det beslut som Europaparlamentet gjorde. Kan du liksom beskriva lite hur liksom, diskussionen gick där och hur du ser på de här sakerna nu, den process som pågår nu? Jag har ett väldigt kluvet förhållande till den politiska process som parlamentet gick igenom under 7 månader förra året. Och skulle gärna vilja lägga till på regeringens kommentarer eller på de kommentarer vi hörde från svenska regeringen här. Parlamentet är alltså formellt förhindrade från att ta tillräckligt mycket tid på sig för att diskutera igenom förslag. Därför är det många av parlamentets skrivelser som kanske inte är så tydliga som man hade kunnat velat att de var. Det var också så att kommissionen la ett förslag som inte var förberett. Det fanns inget utredningsunderlag. De hade inte bett om ståndpunkter från marknadens olika aktörer. Och i slutändan så skrev man någonting som heter en impact assessment. Det som i Sverige skulle vara en statlig offentlig utredning. Samtidigt som man skrev lagförslaget. Och parlamentet fick alltså den här enorma mängden text i september. 7 månader innan en valkampanj sätter igång på allvar. Och hade inte tillräckligt mycket tid för att sätta sig in i och diskutera mellan sig vad de här olika delarna av förslaget innebär. Om vi nu går in i en andra läsning när ministerrådet blir färdiga, då kommer parlamentet bara ha 3 månader på sig att diskutera alla de saker som ministerrådet kan tänkas ha kommit på. Och det är för att om parlamentet inte diskuterar inom 90 dagar, då förlorar parlamentet alla rättigheter att uttrycka sig i andra läsningen. Så parlamentet har mycket färre möjligheter än ministerrådet att gå på djupet med förslag, framförallt när kommissionen inte gör sitt jobb. Och det enda hederliga för ministerrådet att göra, om man vill skydda någon typ av demokratisk utveckling i EU, det vore att skicka tillbaka det här förslaget till kommissionen och säga att de får inte lägga förslag till parlamentet på det här sättet utan att utreda. Annars kan inte parlamentet göra ett bra jobb och då kan vi inte heller få bra avvägningar av förslag. Med det sagt så är väl nätneutralitet som allmän fråga vara, vi har vissa aktörer i samhället som är ekonomiskt starka, de vill gärna fortsätta vara ekonomiskt starka och då är det frågan om vi istället vill ha lagstiftning som gör att ekonomiskt nuvarande starka aktörer måste ge utrymme även för nya företag som kan skapa framtidens innovation. Och det är ju det liksom, samma förslag och liksom diskussioner man hade mellan 2006 och 2009. Ska vi ha strukturell separation? Ska vi inte ha strukturell separation? De stora operatörerna var jätteolyckliga. Stora telekomoperatörer som Telia Sonera som backade ett initiativ som släpptes igår av samtliga stora operatörer i Europa mot nätneutralitet och konkurrens på telekommarknaden klagar alltid när man pratar om konkurrens. Kommissionen sa, låt oss skapa konkurrens på telekommarknaden. Telefonica grät i Bryssel och lagstiftarna sa, oj oj oj, Telefonica, stackars lilla bolag. Det är bäst att vi skapar en lagstiftning som gör det svårt att konkurrera med Telefonica. Och sen har Telefonica fått som de vill. Och nu är frågan, kommer de få det i nätneutralitet också? Jag hoppas att Ansip och Öttinger inte kommer att låta sig påverkas allt för mycket över Deutsche Telekoms krokodiltårar och att också svenska regeringen kommer att vara bidragande, som de faktiskt har varit hittills i EU också, för att få bättre konkurrens på telekommarknaden för alla. Tack Amelia. Jonas, du fick lite passningar här. Ja. Det var ju dags att komma till dig här nu. Du är en av dem som kanske vill problematisera det här med lagstiftning åtminstone. Nej, det vill vi inte tror jag. Nej? Jag vet inte om jag följde med riktigt där, men det var intressant att höra synpunkter från Amelia också. Vi har kanske lite tråkig och icke-konfrontativ syn här. Vi håller med om rätt mycket som har sagts. Till att börja med så vi är förstås för ett öppet och fritt internet. Och inte nog med det, det är inte bara någonting som vi säger. Att det finns innovativa och attraktiva innehållsleverantörer, det är lite en förutsättning för oss och våra bästa partners för att leverera tjänster till våra kunder. Så där har vi inget problem. Problemet är, som jag tyckte Helena pekade på ganska bra, är att en... Lite av en klyscha, och det kanske blir att problematisera, är att den digitala ekonomin, tror jag med förlov sagt, utvecklas extremt fort. Att då försöka detaljreglera och styra
exakt vilka applikationer ska hanteras på ett visst sätt och vilka på ett annat sätt. Med all respekt för effektiva lagstiftare och så vidare, är jag inte säker på att det är det bästa sättet att hantera en dynamiskt utvecklande marknad. Men vad jag ibland och vi tycker kanske man glömmer är att alternativet, som jag ser i alla fall, till en detaljerad nätneutralitetslagstiftning är ju inte ingen reglering. Till exempel så finns det ju, som också jag tror Helena var inne lite på, redan idag regelverk som täcker det här till väldigt stor del i vart fall. Och som det ser ut hittills, som då, eftersom det inte finns några större indikationer på stora problem, verkar fungera. Och då tänker jag på allmän konkurrensrätt. Jag tänker på regler om konsumentskydd, om marknadsföring, transparens är vi väldigt mycket för. Att det finns en reell möjlighet att ta ställning till vad det är för erbjudande. Att kunna välja vad man vill utnyttja, vad man då ska få betala för som kund. Och kunna rösta med fötterna om det inte finns. Mm. Och det finns ju regler kring idag. Mm. Det kanske behöver justeras i takt med att utvecklingen sker. Vi är också för att det finns någon form av gemensam reglering, i vart fall inom EU. Vi verkar också på marknader utanför EU. På principnivå, för att också för att undvika 27 olika, eller hur många det nu blir, regelverk. Så där har vi inga problem med. Men för att problematisera debatten kanske då, ibland är inte motsättningarna så stora, tror jag. Jag tror det är väldigt få som argumenterar för ingen reglering alls. Det finns reglering och hittills så verkar det fungera ganska bra, och vi har inget emot att man ser över och ser om den behöver justeras i takt med utvecklingen. Mm. När jag har följt den här debatten över åren, så jag tycker också det här är lite svårt. Så har jag, alltså en fråga som det lite grann kokar ner till, känns det som, är nätneutralitet ett värde i sig? Är det någonting som är eftersträvansvärt i sig, eller är det någonting som man ska ha för att uppnå något annat? Det hänger ganska mycket ihop var man liksom hamnar när det gäller liksom vilka åtgärder man ska vidta. Det finns ganska många som tycker att det här är ett värde i sig. I alla fall åtminstone har det som en princip, som en naturlig utgångspunkt. Sen kanske man kan ha avvikelser från det. Sen finns det de som menar att se nätneutralitet mer som ett sätt att uppnå konkurrens, gynna konsumenter och sådana saker. Och det uppfattar jag många gånger som så att säga en vattendelare i diskussionen. Vad man kommer in med för ingångsvärde. Ser man det som ett värde i sig, eller ser man det som ett sätt att uppnå något annat? Och det kan ju naturligtvis vara både och. Jan, du... Bara några kommentarer. Ni som var med för 2 år sedan fick ju också höra Luigi Gambardella, som var dåvarande ordförande i Ethno. Och Ethno, som vi pratar om här, European Telecommunication Networks Operators, de organiserar alltså de före detta televerken, som ju Telia var tidigare också då. Och säga vad man vill om Luigi, men det var ganska klart vad Ethno vill här. Och de gillar alltså inte det som parlamentet kom med, och står säkert bakom det utspel som Italien nu har gjort. Vi får se vad som kommer ut av detta. Sen är ju detta inte bara en fråga om innovationskraft. Det är ju ytterst en konkurrensfråga. Och vi är ju också för att man har konkurrens inom de olika värdeskikten. Från ledningarna längst ner till routersystemet och host-to-host-tjänsterna för sig. Och att man inte låser fast detta vertikalt. Och även ECTA uttalade nu också, alltså den organisation som organiserar de konkurrerande teleoperatörerna och andra efter avregleringen på början av 90-talet. De är inte heller förtjusta i det här italienska utspelet, enligt vad jag har sett från media idag. Ja. Anledningen av Ansips utspelar igår. Så att vi får se var det här landar någonstans. Men jag tror det är väldigt viktigt att man ytterst ser det här som en konkurrensfråga också. Att man faktiskt fritt kan konkurrera och inte gynna sig själv eller sin partner av kommersiella skäl. Och därmed missgynna några som konkurrerar med de andra på ett annat skikt, bara för att man sitter på internetaccessen. Just det. Per, vill ha ordet först. Tack så mycket. Bara kort från regeringskansliets sida. Vi håller ju helt med vad som sades här från Amelia Andersdotter om att kommissionens förslag hade vunnit väldigt mycket på en rejäl remissrunda. Vi håller med om att konsekvensutredningen inte höll måttet. Jag tror också jag kan säga att regeringen håller ju med om det som Amelia sa här, att kärnfrågan eller kärnsyftet med en nätneutralitetsreglering, det är ju just att möjliggöra för nya innovativa tjänster att komma fram på den här plattformen som heter internet. Och en reglering som skulle hindra försök från operatörer, om de nu skulle förekomma, att stoppa såna här nya innovativa tjänster, det är ju
någonting som regeringen är för. Och då räcker det väl inte så att säga, med bara med det här konsumentmakt om man har den utgångspunkten, eller? För då lägger man över ett ganska stort ansvar på konsumenten att de ska skydda den framtida innovationen, nästa Skype och nästa... Att de ska kunna fixa det, så att säga. Jag vet inte om jag vågar uttrycka mig så kategoriskt. Nej, det får stå för nej, mig. Nej, så att absolut. Det... Alltså, nu ligger det ju ett konkret förslag på bordet här och har legat i mer än ett år, och det är ju det som förhandlas nu och där kan ju regeringen se att det finns möjligheter att utforma det här på ett ganska ett sätt förmodligen som ändå kan tänkas fungera och uppfylla de här syftena och inte skada på annat sätt. Sist och slutligen vill jag också nämna alltså Sveriges marknad är ju, tycker vi är ju då ganska utvecklad. Svenska regeringen har ju inte alls samma förhållande till Telia Sonera som kanske i den spanska regeringen har till Telefonica, som vi vet att Italien delvis har till Telecom Italia och Tyskland till Deutsche Telekom. Det tror jag också är en viktig poäng här. Tack. Sara först. Det är många som vill komma in, men jag har noterat alla. Sara först. Så. Ja, tack. Du ställde frågan, vad är målet egentligen? Är nätneutralitet ett mål eller finns det något annat mål? Och jag tror så här att målet, och där tror jag vi är överens allihop i den här salen, målet är ju att bibehålla, vidmakthålla ett fritt och öppet internet där konsumenterna kan få tillgång till nya innovativa tjänster, egenproducerat material, publicerat material. Nätneutralitet är ett sätt att åstadkomma ett fritt och öppet internet. Det här har vi diskuterat mycket på PTS, för som ni kanske har sett så har vi bjudit in till ett forum som kallas Mötesplats Nätneutralitet, där vi vill samla representanter från både nätägare och innehålls- och tjänsteleverantörer just för att diskutera hur åstadkommer vi tillsammans ett fritt och öppet internet? Vilka åtgärder behöver vi ta då? Det är ju nämligen så här att en absolut nätneutralitet, det är ju en utopi. Redan idag görs ju nödvändiga prioriteringar av trafik för att kunna garantera en säker tjänstenivå, till exempel i alarmeringstjänsten och så vidare. Så att ha som mål en total nätneutralitet tror vi skjuter lite bredvid målet. Och sen så skulle jag vilja sticka hål faktiskt på en myt också lite grann. För att den här debatten om nätneutraliteten har ju funnits länge. Som Helena nämnde så finns det en stor polarisering. Och man har länge sneglat på USA och sagt att ja, men FCC och USA, där har man ju infört hårda regler. Man gjorde ju det för några år sedan. Ett påbud om nätneutralitet och ett förbud mot blockeringar och diskriminering som sedan har underkänts i domstol också. Och så har man då likställt det med att i Europa, i EU-direktiven där det inte finns motsvarande förbud eller påbud, så skulle då frågan ha varit ohanterad på något sätt. Och det är ju inte riktigt så. Den här frågan har ju debatterats och diskuterats i 10 års tid på EU-nivå. Och jag skulle vilja säga att så som direktiven ser ut idag så är det snarare ett medvetet val. Man har aktivt från EU-lagstiftarens sida valt att inte gå den amerikanska vägen, utan de direktiv som togs fram 2009 som Helena refererade till, de la ju grunden för ett uppskalningsbart regelverk som inte är så trubbigt som det amerikanska, utan som är uppskalningsbart. Uppstår det allvarliga problem på konkurrensen, på tillgången till det fria nätet, ja, då ska medlemsstaterna kunna gå in och garantera en viss lägsta tjänstenivå. Vi har ett regelverk som är justerbart uppåt och neråt och som jag tror vi ska vara rädda om. Vi ska fortsätta hålla oss på en principiell nivå, och det finns ett värde av att EU fortsätter att engagera sig i det här för att vi får en harmoniserad lagstiftning istället för 28 olika spretande. Men jag tror att vi ska försöka undvika att gå in och peta på detaljnivå, för då kommer vi få problem på ett område som är väldigt dynamiskt, där vi är mitt uppe i ett skeende just nu där internet allt mer styr utvecklingen av telekommarknaden. Jag är så gammal så när jag började på PTS 2001, då var internet och telekom två olika saker. Nu har ju internet fullständigt flyttat in på telekommarknaden och är ju den som driver alla affärsutveckling idag. Så att jag tror att det är viktigt att hålla sig på principiell nivå och förstå att
engagemanget från EU inte är passivitet, att utställa med passivitet. Just det. Det var Curtis du och sen Amelia. Jag tror att det är just ganska viktigt att istället för att fokusera så mycket på det här med vad vi gör, vad nätneutralitet gör för själva nätet, tror jag det är viktigt att säga det här från konsumentens sida. Dels att skydda konsumenten, att garantera konsumenten valfrihet och tillgång till ett internet där jag kan välja tjänster fritt från vad jag vill ha, där jag har en transparens mot vad jag försöker välja. Och på samma sätt förnya innehållsleverantörer, garantera dem tillgång till slutkund. För det är väl så att en viktig del av det här faktiskt är att aktivt hindra nya leverantörer tillgång till en slutkund. Det är faktiskt på något sätt så att nätneutraliteten handlar ju mest om slutkundsoperatörernas förmåga att styra och kontrollera tillgången till kund eller kundernas tillgång till tjänster. Och för att komma tillbaka till det här, jag tror att det här kanske inte riktigt är ett stort problem i Sverige, men det finns ju väldigt starka krafter ute i Europa där det här faktiskt är ett problem. Jag satt på motsvarande Italiens internetdagar med Telekom Italia som verkligen bokstavligt talat grät krokodiltårar om hur Google åt upp alla deras intäkter. Och vad är det exakt de gör då? Är det att de går till innehållsleverantörer till exempel och säger att för att det ska gå fram bra i våra Telekom Italia har ju tyckt väldigt hårt på att innehållsleverantörerna ska betala för tillgång till slutkunder och bland annat Google. Och det intressanta var på den här scenen när ordförande för italienska regulatorn var med också. Han så gick då bordet runt de andra italienska operatörerna och frågade: om ni låter alla era kunder få tillgång till Google så kan ju Telekom Italia bara stänga av tillgången då. Då stiger Telekom Italias vinster, alla glada och lyckliga. Telekom Italia har köpt en hel den argumentet. Men det är just det, lite det här med att man vill gärna gråta krokodiltårar, men när man ger den mest uppenbara förklaringen, stäng av Google då. Hindra era kunder att komma åt Google så är problemet löst och så kan de andra operatörerna erbjuda det. Det vill man inte heller va? Så det är lite det här på att påverka just transparens i det här. Jättebra. Amelia, sen får ni fundera om ni har några frågor här så ska jag släppa in några till. Men var beredd om ni har några frågor så ska vi ha någon mikrofon här också så ni får ställa dem. Amelia, varsågod. Jo, så jag tänkte gå tillbaka på det här om Sverige verkligen påverkas av EU. Om det nu är så att vi mestadels inte har problem här, är det så att vi påverkas av beslut i EU? Och så är det ju. När PTS skulle strukturellt separera Telia från Skanova så gjorde man en rapport där man skrev att man tyvärr inte kunde göra det, eftersom EU-lagstiftningen inte lämnade öppet för det alternativet. Så där har vi ju ett jättekonkret exempel i en PTS-rapport från 2009 på hur europeisk lagstiftning på grund av sagda krokodiltårar förhindrar svenska myndigheter från att vara så konkurrensfrämjande som de annars skulle kunna vara. Angela Merkel rapporterades av Financial Times 30 juni i år, har suttit på middag med José Manuel Barroso, tidigare ordförande i kommissionen, och hon förklarade för Barroso att tyvärr så är det så att konkurrensrättsliga utredningar från kommissionen kommer att göra det jättesvårt för Deutsche Telekom att investera i fler nätverk i Tyskland, så om de bara kan sluta utreda Deutsche Telekom från ett konkurrensperspektiv så kanske Deutsche Telekom och tyska medborgare så småningom kommer att komma upp på samma bredbandstäckningsnivå som Sverige har. För i dagsläget så är Tyskland mycket, mycket sämre rustat för internet än vad till exempel Sverige är. Delvis för att den tyska lagstiftaren har gynnat Deutsche Telekom i 10 år förstås. Mm. Men hon fick rätt därför att kommissionen ändrade sitt beslut mot Deutsche Telekom och Telefonicas merger. Nej, det var Telefonica och E-Plus som skulle merga. Och Angela Merkel fick ju rätt. Kommissionen ändrade en konkurrensrättslig utredning för att Angela Merkel hade ätit middag med Barroso. Så det är inte så att konkurrensrätt alena kommer att rädda oss från här. Den politiska påverkan kommer också in i hur kommissionen jobbar med sitt uppdrag att upprätthålla ramfördragen. Och det är jätteviktigt att vi får en politisk diskussion därför om vi tycker att det är till exempel rimligt att vertikalt separera marknader när det annars uppstår konkurrensproblem. Och jag tror att parlamentet, i alla fall förra mandatperioden, hade avsikten att vertikalt separera för att upprätthålla konkurrens, att det fanns en stor majoritet för det som hade fortsatt bibehålla sig om kommissionen bara hade lagt fram ett vettigt förslag och parlamentet hade haft tillräckligt med tid på sig. Men det är lite frågan i den nya mandatperioden nu, för om de stora operatörerna håller på att mobilisera sina lobbykrafter för att komma djupare in i den europeiska lagstiftarens diskussioner, då är det klart att då kommer det bli sämre för konkurrensen i alla lagstiftningsinitiativ de kommande 5 åren om det inte sker någon motsvarande motmobilisering från de som gillar konkurrens och de som tycker att det ska vertikalt separeras när det behövs. Mm. Tack. Jonas, för bara innan du säger det du tänkte säga, alltså menat, nej, det kanske var precis det jag tänkte svara på, men det jag tänkte fråga, men menar Telia Sonera att det är viktigt för er affärsutveckling och möjlighet att ni ska bli konkurrenskraftiga och så i framtiden, att ni ska kunna ta betalt av innehållsleverantörer
för att liksom leverera ut deras tjänster i era nät? Eller menar ni att ni kan få det här att fungera genom att ta betalt av era kunder, så att säga? Det är ofta en nyckelfråga. Det är en jätteviktig fråga. Och jag håller inte riktigt med om beskrivningen. Eller jo, jag håller med om faktabeskrivningen precis faktiskt. Jag förstår precis hur... Jag ska inte recensera våra kollegor i Italien, men jag förstår precis hur de tänker. Och jag tycker det är ett bra exempel. Vi tycker så här, tror jag, att givet övrig reglering, att det hanteras på ett korrekt sätt med konsumentskydd, med marknadsrättslig skydd, med konkurrenslagstiftning, så tycker vi det är lite märkligt att vi just på det här området, i hela vår ekonomi, så ska vi gå in och lagstiftarna ska bestämma vad du och jag får avtala om. Just nu så är det väldigt svårt att hitta en avtalsmöjlighet där operatörer har möjlighet att ta betalt av innehållsleverantörer. Men vi tycker rimligen, jag har lite svårt att se varför det är någonting som ska vara så tabu, att det måste vi lagstifta om att det är förbjudet. Just den här innovationsaspekten är inte den som... dynamisk marknad som det är nu. Igen, och då kommer jag tillbaka till, och det är någonting vi verkligen står för, att självklart, det innebär inte att vi ska ha rätt att spärra access till andra. Men att ha en modell där vi har en möjlighet, att det inte är förbjudet i lag att förhandla om nya affärsmodeller. Vi tycker det är märkligt att i en enormt spännande början på en utveckling av en kanske en helt ny ekonomi börja att våra politiker ska gå in och förbjuda vad man får och inte får göra. Vi tror att det kan få konstiga konsekvenser. Nu får du säga det du hade tänkt för att börja kanske, om det inte är överspelat. Annars ska vi släppa in en... Det var kort, om jag får en kommentar lite bara. Som vi kan tycka är lite olyckligt kanske i debatten, att ibland blandas ihop på olika element. För så här ser vi lite på det också, att oavsett vad vi tycker så är bandbredd en begränsad resurs, särskilt i mobila nät. Det gäller i fasta också, men där är det lite annorlunda, håller vi med om. Det är en begränsad resurs och därför så finns det en kostnad i att använda bandbredd. Och den måste vi hantera. Så, liksom, så är det, vi kan tycka vad vi vill om det. Och när vi säger att det vore en utopi och skjuta bredvid målet och ha helt nätneutralitet, jag tror det vore, förlåt uttrycket, hål i huvudet och inte har. QoS är en nödvändighet i ett fungerande nät. Att inte prioritera realtidstjänster över andra, att inte prioritera voice över andra tjänster. Hur skulle det fungera? Det är en jättekonstig... Så det tror jag ingen argumenterar egentligen för, men ibland hör man de argumenten. Och då kan det bli lite tokigt, som ett exempel när man går väldigt långt i principiella nätneutralitet. I Holland som har infört nätneutralitet-lagstiftning. Som huvudregel, men sen har de en del undantag. Där menar den holländska lagstiftaren till exempel att de initiativ som de flesta anständiga operatörer tror jag ägnar sig åt i Europa med att försöka spärra viss form av särskilt avskyvärt innehåll på internet. Så behöver inte gå in på vad det är. Det är i strid med holländsk nätneutralitetslagstiftning. Okay. Och det kanske inte var vad man tänkte när man kom med den lagstiftningen. Nej. Vi ska se om det finns någon fråga i publiken, annars får vi fortsätta. Vi ska alldeles strax runda av också, men jag ser inget. Är ni med? Ingen som har någon fråga? Ja, det flyter på här ändå, så det är inget problem. Det var Jan lite kort där. Vi ska alldeles strax avrunda. För första håller jag med Helena helt, att det enda gemensamma vi har med USA är egentligen uttrycket nätneutralitet. Det kommer jag vill påpeka också att i den andra läsningen av telekompaket så fanns det faktiskt med en klausul som skulle reglera nätneutraliteten. Den togs ju bort under kroatiska ordförandeskapet. Och frågan här gäller ju, ska man reglera eller inte? Och vi ser att två länder, Slovenien också, har också reglerat nätneutraliteten. Ska vi ha en gemensam EU-lagstiftning om vi ska ha en lagstiftning? Och där är vi väl för att det bör vara en EU-gemensam lagstiftning och inte att man har varje land för sig. När det gäller konkurrensfrågan, för det är egentligen det handlar om väldigt mycket, så vill jag påpeka det igen, att det faktum att man sitter på internetaccessen och konkurrerar om den med andra som sitter på internetaccess ska ju inte egentligen i vår värld betyda att man därmed kan gynna sig själv när det gäller host-to-host-tjänster eller sin partner. Och det togs upp här om att jag visst, söker du access hos oss så kan du få Netflix fri ett visst antal månader eller så. Alldeles utmärkt, visst. Men som man gör på den mobila sidan så säger man ju då att du har en viss kvota att köra. Och om man då säger som T-Mobile har gjort någonstans, kanske vad USA gör sig, utan där, att om du har den här tjänsten, då räknar vi inte in den i kvotan. Ja, då har man ju, rätt eller fel, tummat på det här. Då har alltså det faktum att jag har internetaccess och den leverantören, så är det billigare för mig att köra tjänsten från den konkurrerande filmtjänsten i det fallet. Och speglar det här över på fastnät också. I Tyskland har man redan gjort en försöksballong på detta i en skrivning som kanske var lite olycklig. Att vi kanske ska införa det här
på fastnät. Vi har ju alltid haft kvota tidigare på fastnät också, typ att missbrukar du vårt nät allt för mycket så kanske vi stänger ner dig. Det har funnits i de här paragraferna när det gäller PPS att granska för något år sedan också. Då. Så att det finns många sätt att begränsa konkurrensen. Men definitivt. Nu är vi lite på övertid här, så nu ska vi Kurtis lite kort och sen Amelia. Jag vill bara kort, alltså, jag tror det är lite missförstod våra italienska vänner föreslog. De vill ju, telekomitalerna vill ju alltså att regulatorn skulle tvinga Google till att betala. Det vill säga man vill göra ett ganska rejält ingrepp i den fria förhandlingsfriheten ni vurmar så mycket för. Och problemet var ju att den fria förhandlingsfriheten finns redan där idag. Va? Det är bara att telekomitaler har uppenbarligen inte vill ta den till sin fulla rätt, det vill säga klippa sin samtrafik med Google. Det är deras full rätt att göra det idag. Så om ni står upp för det ni vill göra, de tycker det är underbart, men det är inte vad italienska vänner vill. De vill alltså göra tvärtom. Och jag tror att det är en väldigt farlig väg att gå. Jag tror att det är så att, för att komma tillbaka till det säger de att vi måste ha quality of service även i fasta nät. Problemet med quality of service är inte att hitta någon som vill betala för att få fram sin trafik. Problemet är att du måste ha någon som betalar för att inte få fram sin trafik samtidigt. Va? Det är mycket svårare att hitta den killen. Och när du säger att det finns en begränsad bandbredd i ert fasta nät, det är en artificiell begränsning. Jag har ju betalat er för att få min bandbredd. Det är upp till er om ni har tagit för lite betalt av mig. Det är ert problem, inte mig som slutkund. Va? Det är ju bara att ni är dåliga på att göra affärer. Det kan inte jag hjälpa er med, det kan regulatorn göra. Det måste ni lära er. Och det tycker inte jag vi ska lagstifta om att folk inte får göra dåliga affärer. Det är fullt okej för mig. Ja, Amelia får sista ordet faktiskt. Får jag ställa en fråga till Telia Sonera? Ja. Ta det lite snabbt då. Ja. Därför att i USA, där har man ju diskuterat då inom nätneutraliteten om man ska lägga tillbaka internetaccesstjänster under titel 2 under FCC:s regelverk. Och det här är då, vad skulle det innebära om du förklarar? Alltså, i USA så kallar man det då för utilities. På europeisk juridiska så blir det, så vitt jag förstår, services Universal of general services, interest. Va? Nej, services of general interest, alltså SGI under så här, state aid-förordningarna i konkurrensrätten. Och på svenska så är den närmaste översättningen jag hittat av det allmännyttiga tjänster. Det vill säga vi ska behandla telekomnätet på samma sätt vi hanterar elnätet eller järnvägsnätet. Och det här föreslog kommissionen 2006 då var Telia Sonera och i alla fall de europeiska kamraterna till Telia Sonera extremt olyckliga och lobbade Bryssel jättehårt mot det. Och jag undrar om Telia Sonera skulle kunna acceptera en sån generell princip att man hanterar olika typer av infrastrukturella nät på samma sätt så att vi kanske reglerar elnätet och den vertikala separation som finns där och gör det också på telekommarknaden. Vad tycker Telia Sonera om det? Fast eller mobilt? Bara för att fråga först. Jag ser ingen anledning att göra någon stark distinktion mellan fast och mobilt. Eller kan du förklara i sådana fall varför det skulle finnas en sådan anledning? Nej, det var en fråga, bara förklara den. För igen, som jag sa, det är en viss skillnad praktiskt i vart fall mellan vilken tillgänglig bandbredd det finns i mobila och fasta nät. Men en annan sak. Det korta svaret då. Fast jag vill ha frågan om principfrågan, inte huruvida det finns liksom specifika bandbreddsbegränsningar och bladibla, utan jag undrar principiellt, skulle ni acceptera att man hanterar telekominfrastruktur på samma sätt som till exempel elinfrastruktur? För jag tycker att det verkar som att analogin är ganska tydlig och tycker Telia Sonera också att det finns en sådan analogi så att vi kan ha den generella principen. Då är jag inte expert på den svenska elmarknaden. Jag antar att den svenska elmarknaden vi pratar om mest. Min uppfattning om den är att den kanske inte är det mest lysande exemplet på en väl fungerande konkurrensutsatt marknad. Så jag är inte säker på att det är den vägen man vill gå med telenät. Vi investerar till exempel drygt 5 miljarder per år för att bygga ut ett 4G-nät i hela Sverige. Jag tycker det är ganska bra. Våra konkurrenter gör säkert sina ansträngningar också. Så att det korta svaret är väl att det skulle vi nog tycka var olyckligt. Det får bli sista ordet. Det här är en diskussion som inte bara har pågått i många år. Den kunde ha pågått ganska länge nu också. Och vi finns säkert anledning att komma tillbaka till den här diskussionen vid senare tillfällen. Tack så mycket för att ni har lyssnat. Tack så mycket för vår panel och våra läsare här idag. Tack så mycket.